kan du skjuta. Sen tar du ut magasinet. Sen lägger den, alltså drar du bak den och så bara lägger den ner. Så kan du ta Glocken. Först fyller du på magasinet. Ja. Filma den. Aha. Får jag få upp och hoppa lite? Va? Jag har inget. Så Om det det fryser. skiter jag. Så någonting räcker va? Mm. Ja. Så får du bara i magasinet och sen manteln rör sig. Så är jag redo. Så magasinet ut. Så va? Ja. Så är jag färdig.